Tjå allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med dig ute i världen, för att det är det måste helt enkelt. Nu är det jul och då tänker jag göra lite julkort. Det ni behöver ha då är en sax, penna och ett valfritt papper. Som är redan typ. Jag har tagit sådana här vanligt färdigt småpapper. Man kan hitta dem i typ, ja, dollarstore eller typ såna. Spelar ingen roll vilka papper det är. Men jag har valt gult i alla fall. Det blir fint med gult. Och jag tänker börja med att frisera. Eller göra lite fint här. Runt kortet. Innan jag börjar skriva helt enkelt. Så jag tar då saxen och gör sån här lite rundning. Jag klipper till lite här. Man vill få lite så här ljudkänsla. Det vill man ju ha helt enkelt. Faktiskt. Typ så här kanske. Jag har gjort lite mer så rundare. Och då tänker jag skriva någonting på det här kortet. Det ska ni vara. Jag ska läsa upp jag skrivit sen. Det är jul så att ja. Jag älskar ju att pyssla en hel del, så att jag gör mycket pyssel hemma, det gör jag faktiskt. Så, nu blir jag klar. Ett enkelt snabbt pussel. Så har jag skrivit så här. God jul och gott nytt år. Önskar Johan. Så har jag gjort lite små paket och lite granar och lite fyrgerier så här som boom. Som jag går upp i luften helt enkelt. Väldigt ny med pusslet. Enkelt pussel faktiskt. Ett julkort helt enkelt. Ett hemmagjort julkort. Jag hoppas att ni blir inspirerade det jag gjorde och hoppas att ni också testar på att göra det. Så syns vi och hörs i nästa video. Hej då!